väldigt, väldigt glad över att bara så här kunna vara med och faktiskt konkurrera om sprintvärldscupen också den här vintern. Ja, och vinner VM. Har inte ett självförtroende, men det vänder i Otterpä. Inte för att Stina blir skadad, men för att hon själv åker så bra där. Och efter det så är det den gamla Majken Kaspersen Falla som är tillbaks. Hon visar vilken hårdfjällad fisk hon är när det gäller att åka skidor fort. Men just idag så fanns det en tjej från Dalarna och Malung som var ännu bättre. Ja, men så var det. Och du var inne på det, Anders. Idag och när det gäller Falla så kan man ju nästan säga att det är så varje gång. De var också de två åkare, tror jag, som hade minst strul under hela dagen. Inte i något av sina hit var de egentligen i någon riktig trubbel, utan de hade en plan och den var att kontrollera läget, och de gjorde det i lopp efter lopp. Ja, men det är precis så det är, och det är förklaringen till dem, att de är så duktiga som de är. De är väldigt, dels är de ganska snabba iväg från start så att de kan styra, men vi har hört många intervjuer efteråt att folk som hamnat bak på inte kunnat ta sig fram, att det är slumpmässigt att man fastnar, och det är helt riktigt att det gör man när man kommer bakifrån. Men de som har den här speeden och den här målmedvetna planen som både Stina och Maja Kaspersen Falla har, då styr de loppen och då blir det mindre slump. Då är det deras åkstyrka och deras fina plan och höga fart som gör att de står där som ett och två. Och svenskt alltså på första, tredje, fjärde plats. Vi hade väl på känn redan före kvalet idag att det här skulle kunna bli en väldigt stor svensk dag. Och det blev det. Ja, det blev det verkligen. Och idag var det de mest rutinerade tjejerna som har en styrka i de här förhållandena. Hade det inte blivit så här löst utan hade gått lite lättare och snabbare, så tror jag att vi också hade sett någon av de unga tjejerna i den här finalen. För att de har sån fart och de har sån härlig inspiration just nu i den fullständigt våldsamma svenska våg som väljer fram när det gäller svensk damskidåkning. Hälften av åkarna i finalen var från Sverige. Nästan hälften i semifinal var från Sverige. En tredjedel drygt av åkarna som gick vidare från kvalet var från Sverige. Det är, jag har aldrig varit med om något liknande. Det är så häftigt att följa. Och där nere i den gula västen ser ni Ingvild Flygstad Östberg som får 45 poäng idag. Leder då totalkuppen med 47 poäng. Men har också tre lopp, färska lopp i benen, mer än Priajeva när det ska bli individuella distanslopp imorgon. Så den matchen är inte avgjord. Det är den absolut inte. Priajeva är i väldigt bra form. De har visat många gånger på sista tiden att hon inte gick vidare från det här kvalet. Det var en överraskning. Jag trodde att hon skulle vara ganska given vidare. Men den som var bäst idag, det är Östberg, och som skaffar sig ett bra grepp om... Men med den reservation som vi är inne på, att det är långt ifrån avgjort, därför att det är mer poäng när det gäller den här toren. På sprintsidan så är det inte så mycket poäng, men när det gäller den totala världscupen så är den superviktig, därför att där totalt sett är det många poäng som delas ut. Det finns alltså, när det gäller totalcupen så är det 100 poäng att köra om imorgon. Det är 450 poäng kvar att köra om i totalcupen, och det är inte mer än 47 poäng som skiljer mellan Östberg och Priajeva. Ja. Och båda är kompletta allround-åkare som kan ta poäng oavsett om det är klassiskt fristil eller om det är sprint. Men bättre utdelning än man fick idag, det var svårt att se. Noll på Nepreyeva och final på Östberg. Det var ju ett drömscenario för hennes del. Stina Nilsson, congratulations on a very tough race. Sist i finalen. The course was really tough. Can we feel the spring now? Yes, we can definitely feel the spring. The conditions was very hard for us to manage, and especially the downhill curves. I think all of us was quite afraid when we went down there, because it was so many crashes today, and I also knew that this race was so important in the Sprint World Cup tour. So I just didn't want to feel the snow today. But you didn't feel the snow, but you went for a sprint, a real sprint at the finish line here. How is it in front of such a wonderful crowd? This is amazing, and it's so many people here cheering for me, so it's really, really fun to ski when I have perfect skis and a perfect crowd and a perfect body. So really nice skiing today. Well deserved. Congratulations. Thank you. Perfekt dag för Stina Nilsson, ett viktigt lopp i svåra förhållanden, sa hon. Jag tror att vi alla var väldigt skraja varje gång vi skulle ut för de där backarna. Men hon var inne på det var ett viktigt, viktigt lopp idag för sprintvärldscupen. Hon var så glad.